God dag, och dag! Dags att göra det första lilla exemplet med hjälp av plugins. Så jag vill göra ett extremt litet plugin och mitt lilla plugin ska ta och lägga in en fotnot på min sida. Om vi hoppar iväg till sidan som vi gjorde här tidigare så har jag en post här och jag vill lägga till någon liten fotnot här. Jag tänker mig att efter själva posten så vill jag ha en liten länk till min RSS. Och För att göra det där så vill jag ju ha en plugin och det pluginet ska vara av typen en hook. Så vi tar väl och gör en sån där. Startar ankan. Kopplar upp oss mot webbkursservern. Jag går in i Public kurssajten som den här heter. Sen har jag en katalog som heter WPContent. Jag har många mer än mig. Och där har jag en katalog som heter Plugins. Och den katalogen vill jag göra någonting med. Jag tar bort de här gamla som ligger där. För nu gör vi det från början. Katalogen är tom om vi går in och tittar på min dashboard så ser vi under Plugins att här finns eh, AkiSmet och Hello Dolly Så det finns inga andra plugins än sådär. Jag vill göra mig en plugin och eh, plugins finns eh, i en katalog. Man kan lägga dem rakt upp och ner också men mycket snyggare är det att ha i en katalog. Det blir mycket lättare att hålla ordning då. Så jag gör en plugin som heter 1. Ehh... Grille. Insert. Footnote. Naturligtvis behöver jag inte använda mig av ettan där i början. Jag gillar däremot att använda mig av ettan där i början. för Eftersom jag kommer att göra flera stycken plugins här idag så ett smidigt sätt att hålla ordning helt enkelt. Som ni såg där så kopierade jag namnet på den här. Alltså namnet på katalogen. Därför att jag vill skapa med en fil. Och den här filmfilen ska ha samma namn. .vp. Så i katalogen som finns nu om vi tar och hoppar uppåt. Så har jag en pluginskatalog. Jag har en katalog som heter 1 insert footnote. Och där ligger filen ett krillinsört Insert Footnote. Och... Filen måste inte heta det där naturligtvis. Men det blir så mycket lättare att hålla ordning på saker och ting då. Och eh, som vi har lärt oss. Har vi lärt oss någonting hittills så är det att ordning och reda är en bra grej. Så! Jag tycker vi tar och redigerar det där pluginet. Det vill säga vi tar och skriver pluginet. Först och främst så vill jag göra som så att jag vill ha Lite, lite saker i den här. Jag vill ha plugin name. Och Namnet på mitt plugin Det får vara, jag använder den här ettan igen, Krille insert put, note. Det får bli namnet på mitt plugin. Därefter så vill jag ha en URL till mitt plugin så jag säger Plugin URI. Heter det där? Ja. Och här ger jag en adress till eh, var någonstans man kan läsa mer om mitt plugin. Exempelvis så har jag en katalog för alla mina plugins och där ligger eh, information om det här Krille Insert Footnote exempelvis. Sådär! Nästa sak som kan vara bra att eh, att ha med sig. Jag tycker inte jag får färgmarkeringen riktigt. Jag hoppas på lite grönt här. Kanske kommer vad det lider. Så! I alla fall, description på mitt plugin. Vad vill jag ha för description? Vad vill jag ska synas i den här? Bra ställe att stava rätt på de här grejerna. Det kan jag definitivt lova. Man ser ju om någonting har gått fel. men eh, Sätter eller infogar. Infogar. En liten textsnutt i slutet på alla, eh, vad heter det? alla poster. Där. Mer. Jag vill ha en version på mitt plugin. Så jag skriver version. Och eh, versionen kan väl vara 1.0 att eh, börja med. Jag vill ha en author. Author är ju jag. Om jag vill kan jag ha även en author URI. Det vill säga en länk till var man kan läsa mer om bara mig. Jag kan vi säga att den där är min author URI. Och slutligen så vill jag ha en Licens och då är det Nu GPL version 2 och later som ska vara licensen som gäller för det där. Sådär, nu har vi då gjort början på ett plugin. Vi gör inget än så länge, men vi kollar om vi har fått det där att funka. Så in på pluginsidan och trycka Reload. Och vi ser mycket riktigt att vi har fått ett nytt plugin. Och ett footnote Det var, om vi scrollar tillbaka här, namnet på pluginet. Jag har en plugin site, Om vi ser adressen nere till vänster där så ser vi att eh, example.com plugin ett footnote det är länken där man kan läsa mer om pluginet. Eh, version 1.0. Precis, det var det vi skrev här. Version 1.0. Och sedan så har vi BY Christian Olsson och tittar vi nere till vänster så ser vi att det är en länk. Juhu! Vi har lyckats att skapa vår alldeles första plugin. Hade ju varit kul om det här pluginet gjorde någonting. Så det jag vill ha är ju att eh, lägga till en add filter. Och eh, min filtergrej här ska filtrera på the content. Och eh, när den drar igenom the content vill jag köra en viss funktion. Och eh, funktionen kan väl, kan väl vara Krille, insert, footnote. Det där får bli namnet på funktionen som ska göra det här. Eh, jag kommenterar inte jättemycket kan vara bra att veta. Jag kommenterar inte jättemycket när jag skriver exempelkoden här men när ni skriver det här så skriver ni ju med kommentarer också. Ni har inte lust att sitta och titta på mig och skriva fel kommentarer stup Det lovar jag. Så jag skriver inte mycket kommentarer men så länge ni gör det så blir det jättebra. Okej, jag vill ha en funktion som heter krill Insert footnote. Den funktionen ska köras när när jag kör mitt program. Så jag får väl Berätta vad som ska hända här. Jag gör en funktion som heter Crille Insert footnote. Den tar som indata. Content. Content. Och vad ska då hända? Jag börjar bli riktigt grinig på att inte Highlightning funkar här. Jag har inställt på POP. Märkligt. Har jag skrivit något fel någonstans? Det vore ju inte första gången i världshistorien det har hänt i och för sig. Nej. Konstigt. Jag vet inte, det är vad som har hänt med min highlightare. Den kanske är på semester. Det är ju inte riktigt de tiderna men i alla fall. så. Sådär! Nu ska jag göra en funktion som ska sätta in en sån här liten grej i varje inlägg. Jag vill inte att det här ska hända om det här är en en RSS-feed som någon tittar på. Så det kan jag få reda på genom att anropa funktionen IF ICKE IS feed. Alltså om det här är en feed, då ska den inte göra det. Den ska heller inte göra det om det är eh, hemsidan. Så om det inte är en feed och inte är liksom en singel hemsida, då ska den visas upp. Så vad vill vi göra då? Vi tar och skapar en en liten variabel som vi kallar för Content. Vi kan kalla den för vad som helst såklart. Men vi gör en ny variabel. Och den vill jag då fylla med, med lite HTML-kod helt enkelt. <hör> jag vet att det kommer att bli flera rader så jag tar och kopierar där några gånger. Så vad vill jag då göra för någonting? Jag vill skapa mig en eh, div-ruta med en viss klass. Klassen på den här divrutan får bli... Eh, kan väl dra till med något smidigt. Samma som funktionen kan den väl få heta. Så bara jag ger den något unikt så att jag kan se vad det är för någonting som jag håller på med. Ett backslash-N som betyder radbrytstecken. Innanför strängen såklart. Sådär! Dags för lite riktig HTML så att säga. En H4. Och vi tar då avslutar den här h 4 Inne i h 4 så vill jag skriva ut exempelvis gillade du artikeln? Om man gillar, på, om man gillar artikeln så vill vi att någon ska... prenumerera på RSS. Sådär. Den här RSS hade ju varit trevligt att ha en länk till den där. Så hur får vi reda på länken till RSS? Min RSS kan det till och med vara. A, ah, href är lika med och om ni undrar varför jag använder enkelfnuttar här inne så betyder det att eftersom jag använt dubbelfnutten här ute så skulle jag skriva ahr för lika med att använda dubbelfnuttar här. så skulle ju parsern få spatt och tro att strängen är slut där. Så därför använder jag enkelfnuttar. Om jag måste använda mig av dubbelfnuttar. Om jag måste använda de där så kan jag skriva en backslash före dubbelfnutten som då tar bort den här speciella betydelsen av dubbelfnutten. Men enklare, bara skriva enkelfnuttar inne i det där. Så där prenumerera på min RSS och då kan vi väl ha låt oss säga att vi har en RSS-ström som ligger här någonstans. Så där får det bli. Gillar du artikeln, prenumerera på min RSS. Så, också får vi, eftersom vi skapade en DIV-ruta, så får vi avsluta en DIV-ruta också. Spara den där och se vad som händer här. Vi har en funktion som heter Red Filter som filtrerar på The Content och det som händer när vi kör The Content är att vi kör funktionen Krille Insert Footnote. Funktionen Krille Insert Footnote ser ut som sådär att vi kollar. Är det här en feed? Oh, skrivit fel. Det såg ni för länge sedan, eller hur? Om det här är en feed och vi inte är på hemsidan. Eller förlåt, om det inte är en feed och vi inte är på hemsidan. I sådana fall så lägger vi till eh, lite saker i en variabel. Vi skapar en div-ruta med lite HTML i. Och sen när vi har gjort de där grejerna så tar vi helt enkelt och Retunerar den här content-variabeln. På det där sättet. Sådana här snygga grejer. Så att vi får radbrytningar. Som ni säkerligen har hört någon gång tidigare. Så gör vi det här så att det ska bli snyggt för den som ska läsa det här. Så att den som läser fattar vad det är för någonting. Så därför lägger jag in lite sådana här backslashen här och var. Sådär, vi går in och kollar om det här stämmer. Så gör vi lite, lite HTML-grejs och sen så säger vi return på det där. Vi sparar, studsar till webbläsaren. En reload. Vi tar och aktiverar vårt plugin. Och ser här att vi har skrivit något fel. Eh, är det du? En description. Så det är här uppe i head-delen. Jag tror att jag la till en eh, grej för mycket här uppe. Så. Ta och deaktivera pluggen och aktivera den igen. Är det fortfarande något tokigt här? Jag ser ju inte riktigt här vad det är för fel. Men jag ser här att pluginet genererade en drös texter. En drös characters av konstiga plugins. Det vill säga någonting blev fel här. Jag ser ju inte riktigt felmeddelandet så bra här. Då finns det faktiskt ett litet annat sätt att gå. Om jag går till hemsidan. Då får jag faktiskt bättre information om vad det här är för någonting. Jag ser här att plugin name. Någonstans här har vi ett fel, så det kan ju vara bra att kika på vad det där är för något error som vi har fått. Plug in name. Jag gissar definitivt att jag stavat fel någonstans. Jag letar och letar och letar. Kanske ni hittar något fel? Plug in... Tror jag vet varför. <hör> vad skriver man först i en pp fil Kors, vad mina färger verkar vara rätt plötsligt. Det där! Det där kallar vi ett nybörjarmisstag. Att inte skriva POP i början av en fil och sen skriva massa kod och inte liksom, reagera nämnvärt på varför det blir fel. Eh, som jag sa i början. Eller jag kanske inte ens sa det, men såklart. Eh, alltid kika på koden. <laughs> nu stämmer färgerna lite bättre. POP-taggen såklart. Hallå! Det där kallar jag minuspoäng. Vi kör en reload på vår dashboard och ser. Ah, fick inte massa felmeddelanden. Vi går under plugins och ser att pluginet är... Vi eh, kan ta och aktivera vårt plugin. Lite mindre felmeddelanden nu. Tittar på hemsidan. Här har vi en post. Och det har sagt att vi vill lägga till någonting efter posten, efter content. Och för att se det där så kan vi väl göra oss en ny post. Så vi säger en ny post. Eh, eh, testar Footnotes Drar vi in lite text här. Eh, här kommer lite text att leka med. Bara någonting sådär. Nu så trycker vi på Publish-knappen. Publish och View posten. Och vi ser här kommer texten som vi skrev. Och här kommer den här att kicka in. Gillar du artikeln? Prenumerera på min RSS. Så på det sättet så kan vi då göra Trots lite felskrivningar, på det sättet så kan vi då göra en, en liten plugin. Så jag tänkte vi ska göra lite fler plugins för vi ger upp fullständigt idag. Det finns jättemånga hookar i Wordpress och kan väl kika lite grann på ungefär hur många här har vi en liten graf som visar upp hur många hookar det finns i Wordpress. Och längst på X-axeln här så kan vi då se versionsnummer på Wordpress som börjar på 1 längst bort till vänster. Och går upp till 5.1 som finns längst bort till höger. Och stigande så ser vi hur många stycken hookar det finns i Wordpress. Så som ni ser här så börjar vi närma oss 2300 stycken hookar i Wordpress. Så det finns hookar för allt möjligt. Jag tänkte bara fortsätta lite grann på det här med eh, ordning och reda. Eh, när vi gör en eh, en plugin, när vi gör ett plugin så har vi ju tidigare sett eh, att vi har en header och den här headern berättar vad pluginet handlar om och sådär. Men Utöver det och som ni noterar så finns det även en start-php-tagg i det här exemplet. Det är ett väldigt bra exempel det här. Så om vi kikar på det här pluginet så har vi ju våran header som vi är vana vid där. Under där så har jag gjort lite konstanter. Och De här konstanterna kan vara värden som jag vill kunna använda mig av i mitt plugin. Jag har till exempel gjort en konstant som heter Mitt-Plugin version. Ett annat som heter Mitt-Plugin textdomain. Mitt-Plugin basename och så vidare. Så Låt oss säga att istället för att jag på massa ställen i koden tar reda på vad är URLen till mitt plugin. Istället för att jag skriver det här flera gånger så kan jag då göra en konstant som heter exempelvis Mitt-Plugin URL ta reda på vilken URL som jag har för tillfället och sen kan jag använda den där helt sonika i min kod för att inte behöva göra samma sak flera gånger. Så det där var ett litet exempel på hur vi kan använda oss av hookar i WordPress för att infoga en liten fotnot. Tack för mig! Hej på er!